Det var som helvete. Det här är en ny... Det här var ju kul att börja med. Det här är en ny växt för Vallby. Okej. Aldrig sett förut. Jag tror att jag har sett den på västkusten. Vägsenap. Inte alls särskilt vanligt åkerågräs. Annars är det typ helt fullt här med åkersenap. Som är ett vanligt åkerågräs. Men vägsenapen alltså det är ju så... Man undrar ju vart allt bara kommer ifrån. Jättehäftigt. Jag är inne på år 2 nu med en växtart jag måste se en ny växtart varje dag. Har du gjort det i 2 år? Ja, snart 2 år. Det är ju 20 oktober nu. Så det är snart bara 2 månader kvar. Ja, vad häftigt. Just nu får man ju föra lista på växterna man inte har för att hålla reda på allt. Nu ska vi se. Senap är inte tagen. Ja, men det var ju fint. Då vet jag vart det står en art till som jag kan ha till min streak. Wow! Stockrosorna är ju generösa med frön. Verkligen, och fröna gillas av fåglar också. Granfinkar och gråsparvar och så älskar de här stockrosefröna. Så ja, det är lite kul. Ska vi se om jag hittar några frön i. Här då. Lite geggiga de här. Men de är ju roliga, de ser ut som skivor. De här fröna. Och så har vi svinamarant också. De tål inte frost alls, så den där har ju helt knäckts av frosten nu. En lite sydligare växt som kan dyka upp i odlingar så här. Det kan nog vara mogna fram. Ja, titta där! Där kom det. Ja. Vad roligt. Vilka blanka fina frön. Det där är svinamarantfrön då. Vad roligt. Brukar du spara några frön? Vilda växter, Ja. inte så mycket. Nej. Men man kan ju verkligen jobba mycket med frön och skörda. Alltså, det är stort och kommer nog bli stort framöver det här. Man skördar mer generellt frön från ängar och sen sår in på nya ängar. Så man inte bara odlar upp och skördar från odlade, eller alltså uppodlade vilda växter är det ju, utan att man skördar direkt ute på ängarna. För det finns sådana bra maskiner. Jag har en kompis som precis har skaffat en sån maskin. Jättehäftig. Och man kan skörda mycket frön då. Ja. Och så kommer det ju med även arter som är svåra att odla. Ja. Och man behöver inte hålla på att odla, utan det är bara att gå över och skörda. Ofta i ängarna, för fröna mognar i olika tider. Ja, här har David gjort fint nu. För här ska det bli odling av vitlök nästa år. Och vitlöken ska ju ner i jorden alldeles strax. Just det, och då är det årets skörd ni sätter ner igen? Ja, där. Så det är den man skördar upp i slutet av juli. Så då ska den bara ner igen här. Och här har det ju växt tidiga grönsaker i år. Så det är alltså 2 år efter komposten kan man säga. Så de tidiga grönsakerna är redan skördade och det är tidiga rödbetor och morötter och gul och röd lök framförallt egentligen som har växt på de här bäddarna. Hur går det med vitlöksförsäljningen förresten? Vitlöksförsäljningen går strålande. Det är otroligt vilken efterfrågan det är på alla de här spännande vitlökssorterna vi har som är bra anpassade till att odla här i Sverige. Ja, kul. Ja. Det var någon som var slut redan, eller? Ja, det är flera som är slut redan. Okej. Det är jättehäftigt. Ni får odla lite mer nästa år kanske? Ja, jag tror David håller på att börja och förbereda för ytterligare lite mer odling. Men det gäller ju att spara utsäde också. Man får inte sälja allt bara för att det finns efterfrågan. Utan är efterfrågan stor så måste man spara ännu mer som man inte kan sälja. Så man kan odla mer nästa år. Ja, vad svårt. Ja. Här borta kommer fjällvråken. Kul. Fjällvråken har kommit ner nu från norra Sverige och fjällen. Så den finns inte här på sommaren utan bara här på senhösten då och ibland även hela vintrarna. Men lite större än ormvråk och så har de vitt på stjärten och ganska ljusa. Så den är här och fångar sorkar och möss nu. Efter vitlöken så har vi... Ja, just det. Och här är området med sena grönsaker. Och i år fick vi en jätteattack av kolfjärilslarver som inte var riktigt hanterbar faktiskt. Så de tog ju typ, det var nästan inte ett blad kvar på kolplantorna.
Men det är fascinerande hur många kålplantor ändå överlever och fixar det och det blir ändå lite skörd. Men i år var det lite för mycket och vi hade väl inte tillräckligt med naturliga predatorer som tog dem. Nej. Men oftast, vi odlar ju bara kålen helt utan väv och täcke och sådär. Oftast funkar det väldigt bra här. För att jag tror att det finns tillräckligt mycket med naturliga predatorer på larverna. Men i år var det svårt. Så brysselkålen är ju nästan ingenting på. Man ser här kommer det nya friska blad. Och de här har växt ut sedan efter attacken. Men annars ser ju bladen ut så här. Ja. Och det är inte så mycket att göra fotosyntes av då. Nej. Mitt i sommaren. Det som klarar attackerna ganska bäst egentligen, det är broccolin. Det fanns inte ett blad på de här plantorna när det var som bäst. Men broccolin kommer liksom tillbaka på ett annat sätt. Det har inte bara ett huvud. Utan det är så fort man har skördat här så kommer det nya. Så den har en förmåga att sätta nytt. Så den här ser ju riktigt fin ut. Det är ju en månad kvar som den här kan ge skörd. Och vitkålen är ju trots också att den var precis helt renäten så är det ändå, ja men det är ju ändå lite huvuden på de här. De hade kunnat vara större. Men fastän det är helt okej. De har blivit misshandlade alltså. Något fruktansvärt misshandlade, ja. Men det här är ju blad som kanske inte har blivit precis uppätna. Men vissa kålplantor var ju nästan helt uppätna alltså. Men det är fantastiskt vilken energi de kan få ändå. Ja, ja det är det. Det är lite häftigt faktiskt. Här ligger lite squash kvar. Ja, exakt. Vi har ju skördat enorma mängder squash här på de här plantorna. De var otroligt frodiga. Och det sista jag gjorde nu var en stor omgång med 25 kilo sån här chili salsa. Där jag mixar ner squash med morot och purjolök och massa chili. Och det blir en jättegod sås som jag mjölksyrar sen. Så det är väl det sista jag har gjort med de här. För de här tål ju inte frost och de här som har blivit liggande kvar ute, man märker direkt att här ser man liksom hur frosten har ätit in här. Det behöver inte vara mer än ett par minusgrader eller så en kort tid så det blir bara skit av det. Och här ser väldigt fint ut. Vad var det här nu? Inte mangold väl? Nej. Jo, det är mangold. Ja, som absolut. är så stor. Ja, först grön lite. Jag har Ja. aldrig sett så stor. Det här är en sort som heter Ford Hock Giant. Det här är ju läckert. När Wow. de här är ju nästan som en handflata stora. Liksom. Det är mycket mat på de här. Jag gillar att frysa in mangold. Så jag bara hackar ner den lite grovt och så förväller. Och så i med den i en påse, ett halvkilo eller någonting. Så har man det i grytor sen. Eller bara som separat rätt tillsammans med lite olivolja och svartpeppar och salt. Så. Det är riktigt gott. Jag gillar att ha lite förrätt sådär man käkar. Mangolden tål frost men inte för mycket frost. Och än så länge har det lyckligtvis inte varit för mycket frost. Nej. För då blir de lite fula i skälken. De får som sår på skälken. Men de här har klarat sig bra. Men det är dags nu och liksom, man går ut med en stor eller två så här, typ Ikea-påsar så här blå och bara fyller. Och så är det mangold i hela köket. Men de växer bra på hösten och de är väldigt tacksamma för de tål. Alltså det är ingen som äter på dem, inte råtta, inte... Ja, sork kan äta rötterna i och för sig har hänt. Men och det är inga insekter eller någonting och ja, de får liksom inga sjukdomar. De är väldigt okänsliga när man väl har fått upp dem bra liksom, fått en bra start. Vad har vi här då? Ja, här är årets område med persilja. Och den blir ju så jäkla fin så här på höstkanten. Och det jag gillar att göra med den nu det är persiljepesto. Så jag tar och rostar mandlar, mixar det med ganska mycket vitlök och olivolja, lägger åt sidan och så mixar jag, eller kör matberedare med jättemycket persilja, verkligen riktigt mycket. Mosar ner det ordentligt och sen blandar i den här mandelpastan då. Och sen tillräckligt mycket olivolja till en lagom konsistens. Så, och mycket vitlök. Vi ska ta det sen till soppan. Ja, okay. Så ska du få smaka. Och här ser jag det kommer så mycket fina grejer. Här har vi blåeld till exempel som kommer komma nästa år. Den är ju 2-årig. Så det är en sån här man kanske vill spara som kommer upp och blir jättestor blåeld till nästa år. Det blir ju fint här vid sidan när det kommer växa gul lök här till exempel. Och här har vi en 1-årig odört, den här supergiftiga. Just det. Så, men den där står ju uppe i bädden så den där ryker nog tyvärr. Men det kommer gro mer odört där nere på de skiftena som ska vara i träda. Ja, så här har vi lite fänkål och... De är ju jättefina alltså. Absolut, kolla in den här.
här är ju grejer. Wow. Och fänkål blir ju bäst när den får inte gå i blom liksom. Ja, just det. Så det är det, och då måste man så den sent. Så de här ska man ju så nästan en bit in i juli. Eller precis slutet på juni där. Kolla här, är det råtta? Ja. Det här är nog brunråtta som har varit på och käkat där. Ja, roligt. Är fänkål en sparrisväxt? Nej, fänkål är en vad heter det, flockblomster. Alltså en släkt med hundkex och dill och de här. Ja, just det. Ja. Jag gillar att äta fänkål så här, bara liksom, ja, bara äta den. Skiva upp lite bitar och käka som tilltugg till maten. Den är fräsch samtidigt som den smakar jättemycket. Liksom. Ja. Jag gillar den. Och det är lite, jag gillar inte lakrits, så lite så syntetlakrits. Nej. Men det är lite lakritston i den här, men den är fin. Här har vi några stackars kålrötter. De här blev faktiskt inte så bra i år. Stackars kål. De är nog ganska träiga tror jag också. För att de här fanns ju inte heller ett blad på. De såg fina ut och så var de totalt nedräknade av kolfjärilslarver. Och så börjar de komma igen nu, men då växer inte själva knölen så mycket. Har det varit mycket eller lite skadedjur i år i jämförelse med andra år? Mycket kan man säga. Ja. För att det som är... Ja, brunråttorna kan ju ställa till lite problem. Men vi klarar majsen i år. De käkar faktiskt inte upp majsen. Och de har inte ju käkat något annat. Utan det är kolfjärilslarver egentligen som är det stora. Och din taktik mot dem, det är helt enkelt mångfald? Ja. Ibland går det bra. Ibland går det bra. Ja, okay. Och vi är ju inte beroende. Och annars är ju liksom taktiken, om man ska vara 100% säker, alltså antingen kan man ha ett jättestort fält, har man flera hektar med kål, då blir det sällan så extremt starka angrepp på varje planta. Det finns liksom oftast inte så mycket fjärilar. Annars får man av ganska lite och hålla på och vara skitnoga och täcka med väv och se till att det ligger, att det finns en distans mellan väven och kolplantan så att säga. Eller om det är ett nät i alla fall. Så inte de kan lägga ner äggen emellan i hålen. Eller ska det vara fiberväv som är helt tät så det inte de kan sticka in något. Det får inte vara något hål i eller någonting. Frågan är om det är mer jobb, vilket är mest jobb där eller att bara odla lite extra. Ja men typ, jag tycker också att odla lite extra och lite skönt att bara slippa de här vävarna och hålla på. Men fint blir det ju såklart och man kan få ut ganska mycket skörd på ganska liten yta om man är riktigt, riktigt noga. Men det är inte riktigt min grej heller. Och jag tycker det är rätt fult att ha väv och hela säsongen. Väv. Det är inte så trevligt. Nej. Egentligen. Men man kan göra olika. Man får göra vad som passar en själv. Det finns ju inget helt rätt och fel där. Hur klarar rödbetorna frosten? De tål en jättebra. Ja. Så det ska bli riktigt kallt om de ska ta skada. Nu är det dags att skörda upp rödbeten också när man kommit en bra bit in i oktober. Så de är inte så himla stora i år. Jag är inte så impad över storleken faktiskt. Men jag tror att de är större i täckodlingen. Där det är liksom ännu mera näringsrik jord och sådär. Men det ska vara mycket näring i den här jorden. Och de här, jag gillar att ha dem i grytor och så med lite hjortbuljong eller sådär lite fint. En vinterskors och rödbeta och hjortbuljong som man kokat på lite hjortskelett. Det är nice. Och lite Det är ju en oväntat god rödbetsdryck också. Den ska det bli mycket av också tänker jag. Och det är ju fermenterad så då river de här och fermenterar. Ibland tillsammans med lite äpple och tillsammans med lite extra socker. Någon vinjäst då eller? Nej, det får vildjäsa bara. Aha. Ja. Jäser i 2-3 omgångar nästan. Först en omgång med allt krafts med och sen så silar jag bort och pressar ut det här rivet. Och då blir vätskan kvar så häller jag ytterligare lite socker och jäser en gång till. Och sen när det är jäst så häller jag upp det på flaskor och drar i ytterligare lite socker bara så man får den där bra sparkling-känslan i det. Nej, det är bästa sättet att använda rödbeta på tycker jag. Det blir just det så snyggt med den här djupa röda färgen också och så lite mousserande. Och det är ganska alkoholhaltigt med. Det går ju verkligen bli full på den. Det är ju en lite vuxnare smak än en vanlig äppelcider eller så också. Ja visst.
De här är sådda ganska sent. Jag tror de är sådda i juli eller möjligtvis slutet på... Ja, det kan man kolla våra äldre videos. Ja, det kan man göra faktiskt. Det som har gått himla bra i år, det var här ute där komposten var, så hade vi vinterskors, sån ushikikuri, och lilla orangea. Förra året då togs inte plantorna överhuvudtaget i stora komposten, men i år tog sig plantorna. Jag tror jag satte ner 4 plantor, 3 överlevde. Och det blev en hel sån, hela skottkärran fyllde jag med vinterskors på 3 plantor. Wow. Så nu är det bara så här vinterskors, soppa och gryta som vi käkar. Så. Det var det. Här har vi ett litet hörn. Ni bygger på och flyttar komposten. Ja, så här var ju hela potatisodlingen Just det. i år. Och vi skördade enormt med höstnaröd. Det var, nu fick vi inte med den på någon blogginlägg, men långt fram i... Det var precis sista september där ungefär som vi skördade upp alltihop. Och då var ju blasten bara helt grön och fin. Och så bara enormt med knalar under. Är det jordkällaren nu eller? Ja, det är jordkällan. Vi kan ju titta in där. Ja. Och här ser man... Det här är de här ogräsfröna vi hällde ut. 2 ton ogräsfröna. Och det här var från där det var som tjockast lager. Där vi mätte upp att det var nästan 60 grader i komposten. Ja. Och man ser de här är helt gråa nu och så det väger nästan ingenting. Så de här tror jag är döda, så att säga, alla de här fröna. Men sen är det de fröna som har legat i utkanten. De här som är lite svarta och lite fina. Här tror jag att det kan... Här är nog många som är grovbara. Så det lär finnas en och annan svinmålla som kan komma här nästa år. Ja. Men då får de växa upp och sen... Det är inte så stort problem. Så det vi gör nu det är att sortera jag och Malaki här. Det som är lite halvnedbrutet, det lägger vi upp i skottkärran. Och det som är ganska nedbrutet, det får liksom ligga kvar här. Det här är så här ser det ut, det som får vara kvar. Kan man säga. Så det är riktigt fint. Ja, det är ju riktigt fint. Så det här blir ju i odlingsbäddarna nästa år. Och på vissa ställen så ser det ut så här. Att det är nästan bara frön, ogräsfrön från det här storsäckarna med ogräsfrön. Men det här är också fin biomassa som kommer skapa mull i jorden. Det ser ut som att det har brunnit på riktigt. Ja, verkligen. Alltså, och det är ju, fortfarande känner man ju här att det var riktigt, riktigt varmt i. Så nu har ju det kommit ut här. Så det som sker nu är att vi ska, efter att vi flyttar komposten, ska vi köra med bredgrepen här och höstgräva. Så vi kommer ner en liten bit ner i leran också under det här. Gräver upp det så det fryser sönder. Och sen på våren kör vi med bladhack, eller vad är det, hjulhack alltså, över. Och så gör bäddar. Då är vi tillbaka ett år. Urmulligt. Ja, den här är ju ett fantastiskt verktyg. Den finns att köpa. Vi säljer den inte, men det finns ju någon webbshop i Sverige som säljer den. Jag kommer inte ihåg vad de heter nu. Man får söka på bredgrep eller grellinett kallar man det också. Ja, spade kan vara bra till vissa saker, men gud vad skönt det är att bara slippa spaden när man ska hålla på och gräva land nu för tiden alltså. Det här är väl den bredaste varianten. Det finns smalare också. Om jorden till exempel är hårdare eller om man inte själv vill jobba så hårt eller så starkt liksom. Ja, just när det är så mycket lerjord som vi har här, då vill man gärna höstplöja då, kan man säga att det vi gör nu med den här. Men här kommer masken också. Stora fina maskar som... Så det man gör nu och gräver jorden så här, det är ju
det är ju lite av ett övergrepp på maskar och jordstruktur och sådär. Men det är också rätt gött att bara gräva i jorden. Man får kompromissa lite. Vi har ju en täckodling där vi typ aldrig gräver. Det finns ju en odlingsvariant där man inte håller på att flytta på komposten utan bara börjar bygga ny kompost varje år. Och låter den ligga där. Så första året odlar man kanske pumper i den och nästa år kål och nästa år rödbetor och nästa år lök och nästa år morot typ. Så kan man börja en ny kompost vart 8:e år eller 7:e år. Och låta den ligga kvar. Men man ska ju vara trygg med att det inte blir massa ogräs och sniglar och sådana där problem med det. Nej, men det finns många varianter att göra. Då slipper man ju att gräva och man slipper att flytta komposten. Men just det här principen att kompostera direkt rakt över en mark som man sen ska odla på. Jag gillar ju den. Jag tycker det är jättedumt där att bara ha en kompost borta i hörnet. För då läcker ju all näring bara rakt ner. Där man inte vill ha den. Så komposten ska ju ligga över där man ska odla. Och sen hur man löser det kan man göra på olika sätt. Solrosorna har blommat över. Ja, det är de. Och de är ju totalt, jag tror inte det finns ett enda frö kvar i utan det sitter ju fortfarande lite fåglar där. Men de är nog urätna sedan länge också. Okay. Jag har inte ens försökt att samla. Vissa år har jag faktiskt skördat och hängt upp inomhus och sen torkat hela huvudena innan. Och sen hängt ut dem på vintern till fåglarna. Och här emellan solrosraderna så kommer vi också bredgrepa sen innan vintern kommer. Så då blir det lätt att förbereda här för nästa års potatisodling. Och nu blir det att gå och kolla på täckodlingen lite då. Ja. Så här ska det se ut. Titta vad fint. Här är ju fin svullen rödbeta. Det här är bra storlek. Fina. Ja, men täckodlingen levererar ju i vanlig ordning här alltså. På den här lilla bädden kommer vi få bra skörd. Och jag vet att jag var lite bekymrad över uppkomsten. Att det var lite sådär halvtaskig uppkomst. Men de här är ju bra alltså. Wow. I början när plantorna bara är så här små så tycker man att de står ganska glest. Men sen, alltså, de fyller ju ut bra. Jag menar, det är ganska stor yta en planta täcker sen med sina blad. Och lyckligtvis har ju inte brunråttorna varit här och ätit upp dem än. Så de är ju hela och fina och inte avgnagna. För det är alltid frustrerande när det bara är halva eller en tredjedel man får upp av toppen och resten är uppätet. Så, perfekt att passa på att skörda nu. Kolla här, det här är ju häftigt. De här trodde vi var helt dödsdömda. Just det, de var käkade på också eller? Ja, de här hade inte ett enda blad egentligen kvar. Och nu så här... David var väldigt deprimerad ett tag där att det var allt uppätet. Men så det är en hel del kommer komma igen. Och det här är en sån grej som blomkålen här. De kommer. Vi satte ju purjo i diken och så har vi öst igen det här och täckt hela tiden. Så får man liksom upp en rejäl så här. Det här är ändå inte en jättestor planta. Ja, just det. Det där är riktigt bra. Och sen är det gött så här års att bara äta mycket purjo i soppor och man kan ju skiva och ha på långpanna i ugnen. Det blir gött. Och rotsellerin det har ju blivit små rotselleri men de är ju inte mycket att skryta med i år. Det här är väl bland de största. De skulle ju kunna vara 3-4 gånger så stor. Men det var ju för att rådjuren käkade upp de här plantorna och sådär. Det var ju bara skitdåliga plantor vi planterade ut. Så de fick ingen bra start. Men det är ändå, lite rotselleri blir det. Man käkar inte stjälkarna på dem va? Eller? Nej, det gör man inte. Däremot så är ju det här svinbra till örtsalt. Så jag ska faktiskt göra örtsalt någon dag framöver här. Okay. Och då tar jag de här bladen. Och så persilja och olivsticka
och purjolöksblast. Okej. Det är de 4 grejerna. Och så bara mixa ner. Eller jag mixar först allt grönt och så blandar jag det med grovt havssalt. Och sen får det torka i ugnen. Och så kör jag i en stenkvarn så blir det fint salt. Fint örtsalt. Hönsen får vara här nu. Hönsen får vara var de vill nu. Och de gillar ju täckodlingen. Här finns det alltid mask och små larver och grejer. För det är mycket insekter som lägger sina ägg under här. Och så utvecklas de till små larver som äter av det här. Ja. Så det där älskar de ju att dra fram. Mördarsniglarna gillar att lägga ägg under det här. Så det är perfekt att de går här och river i det här nu. Och letar. Är kycklingarna stora nu? Ja, de är väl... Nej, här är de inte. Men alla 4 har överlevt. Ja, de är nog där under bordet. Ja. De brukar hålla sig lite för sig själva. Nej, svinkul. Jätteroligt att alla klarar sig. Oj, havsörn. Nice! Ja. Jag har sett havsörn 2-3 gånger i år. Faktiskt. De är ju... Och det är så roligt att de har blivit så vanliga nu. Ja. När jag började skåda fågel då 92 så var det ju fortfarande världens grej att se en havsörn när man var ute vid fågeltornet. Bara, wow, det sitter en havsörn ute på kobbarna där. Jag läste i en fågelbok från 70-talet att havsörnarna kommer nog inte finnas så länge till. Nej. De hade så dåligt hopp om det liksom. Ja, Och det fanns 70 individer eller någonting sånt. Ja, det var ju något år som bara typ en unge kläcktes. Så här, typ 82 eller någonting. Men det var ju med DDT och PCB att äggskalen blev så tunna. Så det har man ju verkligen kunnat åtgärda tack vare att ta bort de miljögifterna och med stödutfodring på vintern. Okay. Med så här riktigt konventionella slaktgrisar. Det är ju inte något eko där direkt. Men man har slängt ut mycket sånt snabbproducerat griskött som inte innehåller så höga halter av gifter. Så det var det man gjorde mycket då ett tag. På 80-talet och början på 90-talet framförallt. Lägga ut åtlar på vintern åt örnarna. Ja, det funkar ju. Det funkar. Ja, helt otroligt. Jättehäftigt. Händer det fortfarande någonting nere i växthuset? Eller? Ja, men absolut. Det är fortfarande skörd på gång med både tomater och gurka till och med. Och paprika och chili. Wow. Vi kollar. Det gör vi. Det håller sig jättebra här. Ja. Och de här gurkplantorna, jag vet inte om det är att det är första året vi har växthus här och första året så det finns liksom inga sjukdomar i jorden nu för gurkor brukar vara ganska känsliga. Men nu är det ju typ 21 oktober och de fortsätter att bara producera gurkor. Så på den här lilla, det är 2 kvadratmeter, vi har säkert skördat 50 kilo gurka. Liksom. Det är helt galet alltså hur det är. Och så har vi chili och så paprika. De här är ju, vi kan smaka på den här så himla fint med lite egen paprika. Och lite olika varianter av chili. Och några tomater är ju kvar här. Måste smaka en tomat. Ja, de är fortfarande rätt goda. Gillar du hetta? Gillar du chili? Alltså jag är inte sådär galen fanatiker på något sätt. Jag kan uppskatta att det är lite sting i en gryta så lite chili i. Absolut. Men inte det där överdrivet starka på något sätt. Det fick jag nog av när jag reste i Indien. Och totalt osexigt alltså. Uppskattar inte alls. Så vi kollar in jordkällaren lite och sen käkar lite soppa. Ja, det tycker jag vi gör. Nice. Här är höstna röd. Jag kan ut och kolla på dem. Det här är en back som vi har av det som vi har sparat som utsäde. Så det är de som är lite fin form på, lite lagom stora sådär. Så ska vi ta ut en back av dem som vi sparar för att käka. Som är stora. Det blir ju i princip lika mycket potatis om man sätter ner en sån här som en sån här i jorden. Ja, just det. Och det där är mer mat. Det här är mer mat. Det här är ju nästan 1 kilo mat. Så de här är ju otroligt stora, de här höstna rödpotatisarna. Ja, verkligen. Är de fasta eller mjöliga?
De är väl mer åt det fasta hållet. Så de funkar ju bra att göra pommes på, ugnspotatis och klyftpotatis. Men de är goda för mos och så också. Man kan ta en potatis när man ska käka middag. Liksom. Ja. Det räcker till 2 pers. Det håller hela året eller? Eller det räcker till nästa sommar? Ja, de här står sig, i en jordkällare står sig ju de här tills den nya färskpotatisen börjar man kunna ta så till midsommar. Börjar bli hungrig alltså. Ja, det är ingen potatis i soppan nu. Det är bara purjo och en vinterskors och ärtor. Vreta gulärt. Gött.